I dina egna ord, kan du berätta så gott det går vad du minns från den kvällen? Ja, jag vet ju inte mer än någon annan. Tunakvarn är ingen vanlig skola. De kommer från Strandvägen, de bor i slott, de bor i gods. Det finns ju för fan ingen vanlig elev som har chans att gå på din skola. Nu kommer paraden. Hey, motherfucker! En elev utsätts för ett regelrätt övergrepp under det ni kallar för kamratfostran, vilket egentligen bara handlar om att ni lär eleverna hierarkiska maktstrukturer. Det här sällskapet bildades för de elever som ämnade bli någonting i det här samhället. Politiker, ledare, entreprenörer. Ni ska vara sams, le, gå på de här tillställningarna. Fattar ni inte hur jävla förspänt ni har? Ni har ju helt tappat kontrollen här. Jävla slarv! Håll dig fucking lugn nu. Välkommen till Tunakvarn. Jag tror jag kommer passa in lika bra där.